Nu ska vi skrapa fram pengar, gärna så mycket som möjligt. God morgon och välkommen säger till Will Assad Mehdi från Gävle. Ja, tack. Känns det bra, Assad? Tack, känns mycket bra. Brukar du träna? Jajamän, ja. Det gör jag. Gör du så som vi gjorde? Ja. Ja, gör inte det där igen nu, för du kommer inte upp. Nej, jag vet, så var jag. Du, det känns väl som en bra dag att få lite mer pengar på, va? Fredag och allting. Jättegärna. Ja, det är bara att köra igång. Ja. Så håller vi våra fyra tummar här, det kan lova. Det är bara att dra in bilen. Ta vilken du vill, Assad. Det är helt ditt val. Okej, så. Bara tog en till dig. Okay. Spännande. Så vänder du upp den så där. Perfekt. Då tar vi bort den här så alla ser, Gävle ser lika bra. Då kör vi, Assad. Vi håller tummarna. Och det börjar ju mycket bra. Oj. Det tycker vi om. En nolla mindre. Och två nollor mindre. Oh ja. Oh. Högerraden där går bra. Så mycket pengar. 50 000 har du minst med det här från. Alltså det här är en bra lott, skulle Steffa sagt. Ja. Kom igen nu då. Två på 100 000. Känns man. Och två på 50. Kom igen nu då. Ja! Men titta! 500 000. En, två, tre, det är en miljon. Grattis! Vad roligt! Tack så jättekul. Mycket. Jättekul! Underbart, tack. Grattis! Tack så mycket. Hur mycket pengar som helst. Ja. Och vad ska du göra nu med alla pengarna? Inte. Det finns bra användning till dem. Ja, men det är klart att det gör det. Ja. Stort grej, jag ser på det att du förväntar dig. Du har sagt, njut av livet. Ja, men tack så mycket. Ha en underbar helg. Ja, men tack. Och njut av pengarna. Ja, men tack. Kul att du kom. Tack. Tack snälla. Tack.